att täcka på ett så bra sätt som möjligt. Och man får fast det på ett konstigt sätt. För man måste ju helst ha ett yttre mekaniskt skydd så att inte hjärnan lätt utsätts för stötar till exempel. Och så är frågan, var sitter synnerven i hjärnan? Mm. Då får jag lyfta hjärnan här igen. Uppbyggningen. Rättning sidespot. Svinga och... Här är det rättning Kornsjö. Förlater av hånden. Kör rättning Kornsjö.